Ja, direktivet och lagen, som alla vet, är ju tillämpliga inte bara på tjänster utan också på produkter. Och även om vissa föregående talare har talat en del om direktivet så ska jag nu prata lite mer om direktivet, fast just med den utgångspunkten, alltså vad direktiv, lag, förordning och så vidare gäller för produkter. Och om vi tittar på direktivet så ska vi först konstatera att det är ett direktiv enligt EU-mallen. Det vill säga det finns en upparbetad och inarbetad mall på EU-nivå för hur produkter regleras. Ser man tillgänglighetsdirektivet som produktdirektiv så ser man väldigt tydligt att man har följt den här mallen ganska väl, och syftet är, som någon nämnde tidigare, fri handel i Europa. Man tror att tar man bort handelshindren så skapar det mera välstånd. Och för att göra det så ska man ha gemensamma tekniska krav över hela Europa. Och det här låter förstås lite som en kall ekonomisk kalkyl för att skapa mer pengar, men som också har påpekats tidigare så är det människor i centrum. Man vill att fler människor ska kunna delta i samhällslivet. Så det är också en väldigt viktig aspekt av direktiv, lag, förordning och så vidare. Det svenska genomförandet i sin tur följer ganska mycket den mall som vi har i Sverige för att genomföra EU:s produktdirektiv. Och det finns till exempel då procedurer för hur marknadskontroll utförs, det vill säga kontroll att produkterna uppfyller kraven. Jag kan tillägga också att liksom alla produktdirektiv på EU-nivå så riktar de sig primärt till de som tillverkar dem, importerar dem och distribuerar dem, och inte i första hand användare. Men vi kommer lite mer till det sen. En sak som kanske är inte helt unik med direktivet, men som ändå är viktig att betona, det är att produkter och tjänster hör ihop på ett sätt som inte är alldeles vanligt. Ibland på ett ganska intrikat och svårbegripligt sätt. Detta till skillnad från mitt tidigare arbete på Läkemedelsverket där vi pratade om till exempel medicintekniska produkter. En pacemaker, där har vi krav på pacemakern och det spelar ingen roll vad den används till. Det finns inte så många användningsområden. Det finns ingen pacemaker för privat bruk som man kan undanta från kraven, utan kraven gäller, punkt slut. Här är det väsentligt mer komplicerat. Det hör ihop med vilka tjänster som produkterna används till att tillhandahålla. Och det är inte alldeles lätt. Kort om terminologi. Marknadskontroll är det alltså som avser produkter. När myndigheten går ut och kollar att produkter uppfyller kraven, då är det marknadskontroll. När myndigheten utövar tillsyn över tjänster, att tjänster uppfyller kraven, då kallar vi det för tillsyn. Och min kollega Hiba kommer att prata mer om marknadskontroll sen, men det är viktigt att ha den distinktionen klar för sig. Ja, en sammanfattning kan vara bra. Och det är att efter den 28 juni 2025, det är alltså då lag, förordning och föreskrifter träder i kraft, då får produkter säljas endast om de uppfyller kraven i den här tillgänglighetslagstiftningen. Produkter som redan används, och det här har jag fått frågor om man redan använder till exempel betalterminaler, och det finns ju massor av butiker som har betalterminaler förstås, de behöver inte skrotas bara för att lagen träder i kraft. Det är bara att fortsätta använda dem. Det kan vara bra att veta. Sen finns det övergångsregler och de kommer jag till lite senare. Efter den 28 juni, om ni köper nya produkter däremot, nya kontantautomater, nya betalterminaler, nya massa olika produkter, se då till att de uppfyller kraven. Men om man bara är en så att säga enkel användare eller inköpare, hur vet man då vilka produkter som uppfyller kraven och vilka som inte gör det? Ja, det som behövs är förstås inte en fullständig bedömning som kräver en väldigt stor kompetens för att kolla om produkten uppfyller de här kraven som Lisa pratade om förut. Utan från ett användarperspektiv så räcker det med att kontrollera att produkten är CE-märkt, att det finns en EU-försäkran om överensstämmelse och att den nämner tillgänglighetsdirektivet. Och då kan man lita på i 9 fall av 10 att men då är den här produkten okej. Jag kan betona också att även om lagen och förordningen och så vidare träder i kraft nästa år, den 28 juni,
så finns det inget hinder att tillverka, sälja och köpa produkter redan nu som uppfyller kraven. Tvärtom så är det någonting som vi vill uppmuntra. Det är trots allt så att det är människan som är i centrum, och det är inte så att behoven av tillgänglighet de kommer att uppstå den 28 juni, men inte förr, utan de finns ju här och nu. Så det finns inget hinder alls att tillämpa kraven tidigt, så tidigt som möjligt. Nu visar jag en tabell som jag tänkt ska vara på ett någorlunda lättöverskådligt sätt ska gå in lite mer på djupet. Vilka produkter som omfattas och varför de omfattas. Ska prata lite om olika typer av produkter och lite vad som gäller, vilken kategori de faller inom. Och betalningsterminaler, ja, det är så här att lagen är så formulerad att vissa produkter omfattas av lagen, punkt slut. Det spelar ingen roll vilka tjänster man använder produkterna för att tillhandahålla. Och betalningsterminaler är en sådan produkt. Så ska man sälja eller tillhandahålla på marknaden, som det också kallas ibland, betalterminaler efter den 28 juni 2025, då måste de uppfylla kraven, punkt slut. Sen finns det ett antal produkter som omfattas av lagens krav om de används för att tillhandahålla vissa tjänster som omfattas av lagen. Det är lite komplicerat och det var lite det jag pratade om förut. Att tjänster och produkter hänger ihop på ett sätt som inte alltid är alldeles enkelt. En sådan produkt är kontantautomater, det som i dagligt tal kallas för bankomater eller uttagsautomater ibland. De omfattas av lagens krav, men bara om de används till exempel för att tillhandahålla banktjänster till konsumenter. Vi har pratat ibland om huruvida det finns kontantautomater som inte används för det syftet. Jag måste säga att jag har väldigt svårt att tänka ut någon sån bankomat, kontantautomat. Om det finns någon på ett företag kanske som enbart är till för affärsmässiga behov inom företaget så att anställda kan ta ut kontanter när de av någon anledning skulle behöva. Jag vet inte om det finns, men den skulle inte omfattas om det fanns. De här två första kategorierna, det är de som omfattas av krav på CE-märkning, bedömning av överensstämmelse, teknisk dokumentation, EU-försäkran om överensstämmelse och alla de här sakerna som nämns i lag, förordning och föreskrifter. Det är de två kategorierna som kommer att omfattas av PTS marknadskontroll, det vill säga kontroll av att produkter uppfyller kraven. Och som Hiba kommer att prata mer om sen. Sen finns det massor av olika produkter som på olika sätt används för att tillhandahålla tjänster, men som inte nämns specifikt i lagen. Kölappsautomater har nämnts, bankdosor har nämnts. De omfattas av lagen bara som i den mån de är en del av en tjänst som tillhandahålls. Och för att åskådliggöra hur det här fungerar så kan jag nämna lite om vad som står i förarbetena vad gäller just bankdosor. En enskild bankdosa måste inte uppfylla alla krav som finns i tillgänglighetslagstiftningen. Utan det är tjänsten identifiering som ska uppfylla tillgänglighetskraven. Som det står i förarbetena kan en bank välja att tillhandahålla en tillgänglig tjänst, inte genom att gå in på varje enskild bankdosa och försöka få den att uppfylla samtliga krav. Utan kanske till exempel genom att ha flera bankdosor. Hoppsan. Det kan vara någon bankdosa som är en vanlig bankdosa, om man uttrycker det så. Någon kanske är röststyrd. Någon kanske är större och har stora knappar. Det kan vara massa olika varianter. De kanske tillhandahåller en identifieringstjänst som överhuvudtaget inte bygger på någon bankdosa. Så har de, om bankerna bara ser till att ha möjligheter för alla, så uppfyller det kraven på att tjänsten ska vara tillgänglig. Men det är klart att enligt principen om universell utformning så är det väl önskvärt att det finns en identifieringstjänst som funkar för alla. Men det säger alltså inte lagen så mycket om hur det ska göras. Och i vart fall så är alltså inte kraven direkt på de här produkterna. Det kontrolleras inom ramen för tillsynen bara av produkterna.
Och då kommer vi osökt in på kontroll av att produktkraven uppfylls. Och det ska min kollega Hiba prata mer om. Ja, bra, jag hörs. Hej alla. Jag heter Hiba Sidi. Jag jobbar som jurist på Post- och telestyrelsen. Och jag jobbar på vår nybildade enhet som är fokuserade på just tillgänglighetsfrågorna. Och jag ska prata väldigt kort om marknadskontroll. Jag kommer vara väldigt kortfattad. Det är ett brett och komplext juridiskt område. Men jag tänkte att jag kommer ta med det som jag tror är viktigt för er att ha med när ni går härifrån. Marknadskontrollen handlar om att upprätta ett system för att säkerställa så att produkter, alltså de produkter som omfattas av tillgänglighetsdirektivet, uppfyller kraven. För det måste ju ske någon typ av kontroll så att vi kan säkerställa att det råder fri handel långsiktigt. Marknadskontrollen har funnits länge. Den finns på andra områden som rör andra produkter än de som omfattas av tillgänglighetsdirektivet. Där så handlar det mer om att göra produkterna säkra. På vårt område syftar marknadskontrollen till att säkerställa så att produkterna är tillgängliga, så att säga. Och bestämmelserna om marknadskontroll riktar sig till vad vi kallar för ekonomiska aktörer. Ni kommer säkerligen höra det begreppet mer i framtiden. Men det vi menar med det är tillverkare, importörer och distributörer bland annat då. Och jag kan starkt rekommendera, om ni vill veta lite mer, kommer vi vara de som kommer att kontrolleras på något sätt, så rekommenderar jag starkt då att läsa kommissionens så kallade blåa bok, för den innehåller ganska bra information. Och vad är det då ni som... Ja, det finns några tillverkare här idag till exempel. Vad behöver ni göra? Vad är det vi kommer att titta på när vi gör våra kontroller? Det första är att ni behöver upprätta teknisk dokumentation. Och det är dokumentation som visar hur produkten i fråga har tillverkats. Eller hur den är utformad, eller de är utformade. Och hur de har konstruerats. Sen så kommer vi titta på om ni har upprättat en så kallad EU-försäkran om överensstämmelse. Det vill säga, har ni gått igenom kraven och tittat på om ni uppfyller dem, den produkten som ni tillhandahåller. Och har ni gjort en sån genomgång, det är då ni kommer att upprätta en sån här EU-försäkran. Och ni kommer också vara tvungna att CE-märka era produkter om ni säljer sådana produkter som omfattas av direktivet, det vill säga. Och det finns mallar för det här. Det finns mallar för hur man upprättar en EU-försäkran och CE-märkning och så vidare. Och de finns i den här blåa boken som jag nämnde. Så att kika i den om ni vill veta mer om det. Ja, bra att känna till är att vi kan och kommer förmodligen att införa sanktioner. Om produkten inte uppfyller kraven, då kan vi bland annat förelägga företag där vi uppmanar dem till exempel att vidta en åtgärd eller att ändra om produkten eller liknande. Vi kan också göra någonting som är lite mer ingripande och det förbjuda att produkten säljs. Vi kan också återkalla den och så vidare. Det listan är inte uttömmande. Och avslutningsvis så kan jag nämna att gå in på Marknadskontrollrådets hemsida också. Det är en väldigt bra hemsida. Det innehåller till exempel marknadskontrollsplaner som talar om för er vilka åtgärder som vi kommer att vidta, vad vi kommer att prioritera längre fram och så vidare. Och så har den också annan bra information om marknadskontroll helt enkelt. Så att jag stannar nog där. Tack!